jag bli med. Jävlar, vad det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Både under jord och över jord jobbar just nu massor av människor med att bygga nya tunnelbanans alla tunnlar och stationer. Här kommer Martin. Han är byggledare Berg och jobbar på Södermalm. Bland annat med det som ska bli den nya station Sofia. Det kommer att bli en av de djupaste tunnelbanestationerna i hela världen. Här har vi då plattformsrummet. Och här ser vi då att vi ska mot spårtunnel då. Vi ska söder och vi ska norr. Och just nu befinner sig Martin ungefär 100 meter under Stigbergsparken, där ingången till tunnelbanan kommer att ligga. Och här har vi nu otroligt högt i tak. Vi måste fortsätta spruta som vi gjort här då. Vi sätter ett betongvalv, för just nu ska man inte gå under där. Det är utmaningen med stora rum, då får vi jättestora block. Och man måste verkligen vara vaken och ha koll. Även vid Gullmarsplan har plattformsrummet börjat ta form. Och projektledaren Angelica är på väg ner i tunneln för första gången på några veckor. Och det har hänt grejer. Åh, shit alltså. Ja, det blir mäktigt. Jävlar, vad fort det är. Vi kollar vad högt det är. Alltså, det är helt sjukt. Det här har man inte fattat riktigt när det har varit pall och galleri. Ja, nu står vi då i södergående spårtunnel. Och tittar in mot det som är blivande stationen. Det är väldigt högt, det är 15 meter högt där ungefär. Men sist jag var här då var det liksom 8 meter upp som en vägg och så var det bara en liten glipa högst upp där egentligen. Men hur kommer det sig egentligen att vi håller på att bygga tunnelbana i Stockholm? Jo, 2014 då kom alla politiker överens. Det ska byggas ny tunnelbana. Sen tar det några år att förbereda, planera, bestämma exakt var stationerna ska ligga och inte minst prata med stockholmarna om hur de vill ha det. 2019 började vi spränga den allra första tunneln, det var i Barkarby. Och nu är vi full gång med att bygga allt det där som man kom överens om. Ja, nu står vi i Hagastaden och här sker ju väldigt mycket byggnation just nu. Både åmark här. Och men även under oss, så vi bygger ju tunnelbanan nu precis under våra fötter. Med uppgångar både mot Karolinska sjukhuset, Karolinska institutet och Torsplan. Niklas är chef för hela tunnelbaneutbyggnaden och det är en hel del att hålla reda på. Våra utmaningar i utbyggnaden av tunnelbanan just nu är att vi är igång på väldigt många olika ställen. Och vi påverkar omgivningen. Vi kanske inte syns mycket men vi låter och vibrerar och hörs mycket. Martin som vi träffade nyss är på väg upp i en borrig. Han ska kolla läget med Johan och Micke som sitter där och jobbar. Tjena boys! Hallå! Tjena! B1 och B2. Ja. Vad busar ni med? Jag ser bara i delskärmen här. Vi kör ju i omgång 2. Nu är vi 16 meter. Ja. Men nu är det början. På trean. Ja. Ja, i grått vatten. Här nere var det alldeles svart. Kolla här. Vi har på nästan 5 meter. Oj. Det är onormalt högt här. Nu får vi svart där också i ettan där. Det är ju ett jättehäftigt projekt. Det är ju ett väldigt komplicerat projekt. Med tanke på att vi ska ju faktiskt under hav och bygga tunnlar. Det krävs ju en stor organisation för att kunna bygga ett sådant här projekt. Det är så otroligt många frågor. Jag gillar att jobba i lag. Jag gillar att jobba med problemlösning och jag gillar Berg just för att det, du kan aldrig 100% veta innan vad som kommer hända och hur din dag kommer bli. När man bygger tunnlar är det viktigt att ha koll på grundvattnet som alltid läcker in. Evelina och hennes kollegor jobbar med att kontrollera vattennivåerna. Måndag morgon klockan 6. Vi ska ner och mäta inläckande grundvatten i alla våra tunnelutrymmen. Och det gör vi innan all produktion har startat. Och då är det inga tunnelarbeten, utan nu är det som lugnast i tunneln. Och det vi kollar på först är ju att det finns pumpar i alla lågpunkter dit allt vatten rinner i tunneln och samlas upp.
och från de punkterna så pumpas det vidare till containrar eller olika tankar där vi möter vattnet. Så vi möter alltid minst 2 gånger för att få ett bra medelvärde. Och nu möter vi allt vatten då som vi har kommit från den här lågpunkten som vi precis var vid. 1 minut och 4 sekunder. Ja, men då så. Det är 10% inom... 10% ja, men. Ta er av värdena på en gång. Ja. Läcker in för mycket så kan vi även sänka av grundvattennivåerna runt om tunneln. Och på så sätt, sänker vi av för mycket så kan vi påverka omkringliggande byggnader och anläggningar på ett negativt sätt. 34, ja. Bägge mätningarna. Det var allt då. Det var alla mätningar, ja. Mm. Jag letar efter en ritning för att se vad som gäller. Ja, vad vi har fått för direktiv från projektören då. Så jag måste då, så fort det bara går, att ta fram där så att vi kan fortsätta utan stopp. Tjena! Hej! Här är instruktionen vi har fått. Så nu är vi ju på omgång 2A. Får jag ta ett kort utifrån det där blir fantastiskt? Absolut. Ja, för tänk så här, nu har jag en bra bild för att illustrera det här för att få en bättre visuell bild av vad vi kraver ner. Det blir svårt med bara text. Men här sitter ju sprickorna vi vill åt. Och då måste vi ju såklart förkorta håren. Vi ska ju hamna på samma position. Ja. Omgång 2 som vi ska göra nu, det blir 5 meters. Ja, det blir ju det, för om du ser på ritningen här så... Man får ju den stämningen man eftersträvar på ett jobb. Och det är det vi är ute efter här. Vi gör en samverkan och det får man genom att första dagarna är alla tysta. Och så kommer man hit och då visar man liksom att här är vi öppna och ärliga och vi, i det här jobbet pratar vi. De vågar då komma direkt till en annan och säga, hörru du, kan vi fixa det nu? Det är mycket som händer just nu. Det är tekniskt komplicerat att bygga i storstadsmiljö. Det är väldigt mycket logistik. Och det är väldigt många inblandare som behöver vara delaktiga och känna till vad vi gör för någonting. Så det är både kommunikativt, logistikmässigt men tekniskt också. Ja, det är superhäftigt tycker jag. Det är jätteroligt. Man tittar i modeller och man tittar på ritningar, hur tunnlarna ser ut. Så förstår man liksom inte hur stort det är förrän man faktiskt är här nere. I nästa avsnitt får du vara med när 2 tunnlar blir en. Och träffa ännu fler som jobbar med att bygga ut tunnelbanan. Nu måste jag göra om helt enkelt. Följ oss gärna i sociala medier. Och på nyatunnelbanan.se hittar du alltid den senaste informationen om allt det där som händer under dina fötter.